Så bevakar vi ju politiken naturligtvis. Det gör också SVT och Novus som har släppt en ny mätning där det inte ser så bra ut för Kristdemokraterna. De backar nämligen, dessutom Liberalerna ligger farligt och oroväckande då under riksdagsspärren. Det här är då väljarbarometern som ni ser här för juni månad som alltså SVT och Novus har gjort. Kristdemokraterna har ju gått väldigt bra den senaste tiden, men nu så tappar de alltså hela 2,3 procentenheter som ni ser här. Undersökningen är också gjord mellan den 3 och 23 juni. Det är alltså precis efter det att abortfrågan blev så infekterad efter hur Lars Adaktusson hade röstat om denna i EU-parlamentet. Och efter detta så har alltså siffrorna pekat neråt i de flesta opinionsundersökningar. Och enligt Torbjörn Sjöström så är det inte helt osannolikt att det kan vara därför som Kristdemokraterna nu